Hej och välkomna till Danspassion. Nu är det dags för ett nytt avsnitt, Maria. Det är det, äntligen. Ja, och vi var ju faktiskt och filmade Gammeldansveckan och dansade också en del. Och den har ju börjat nu. Precis, det var ju ett tag sedan då. Det var ju före de nya restriktionerna. Oh ja, absolut. Precis, så den har legat till sig ett tag. Men nu är det dags, nu sänds den, började igår, söndag. Idag är det måndag och idag är det ett nytt avsnitt. Och imorgon är det ett nytt avsnitt och ja, det fortsätter så i denna vecka. Ja, men precis. Fem och den vi delade och det sänds på dansbandssidan. Jajamän, och sen är det ju massa som delar. Så titta och njut och ta gärna upp det på tv och ni får lite större bild och sådär. Precis, för det är en sån duktig fotograf som var där och filmade. Ja, han var lite extra för han jobbar ju med det här, till skillnad från vad vi gör. Exakt, och vi var ganska imponerande över sättet att jobba på. Ja, han imponerade stort med sin lilla utrustning kan man säga. Ja, exakt. Och jag har faktiskt filmat honom när han gick omkring och filmade på själva bandet och de dansade. Kul. Så att jag tänkte jag skulle försöka klippa ihop någonting. Lägger vi ut det in emellan så? Ja, men precis. Så att han, man får se hur han jobbar med det. Men han är ju fotograf egentligen. Det är han. Har fotograferat massor med dansband. Ja, och kända kronprinsessan Victoria och lite annat. Till och med det. Men mer om det i avsnittet. Och sen har vi en gäst till. Men jag tänkte att innan dess kanske vi ska säga vad vi har gjort i veckan. Ja, vågar vi det? Vi tycker att det är så tråkigt med det här mörkret. Det här hemska coronan som ställer till allting. Så vi har ju pyntat ganska ordentligt. Vi har gått lite bananas kan man säga. Vi ska gå mer bananas, vi jobbar på det. Sen kommer vi lägga ut bilder. Ja, vi ska kunna säga så här att vi gillar när vi syns. Ja, och så vill vi ju glädja oss själva och andra. Ja. Och vi hoppas göra det genom podden men också genom det här tokeriet hemma då. Ja, lite julpynt och sånt där. Så att, väldigt mycket belysning blir det. Ja, mer än normalt. Ja. Och ni som försöker få er partner att gå över till lite mer julpynt. Vi kan rekommendera romantiska Netflix-serier. Jag har gått på det. Du har gått på det, stenhårt. Mycket färg och helt galet. Ja, och det har vi även tipsat dagens gäst Hans Persson om. För han har tydligen lite problem. Men den andra gästen som är med, hon gillar färg. I alla fall en speciell färg. Ja. Samma som jag gillar. Ja, rosa. Precis. Mona G. Ja. Och vi var ju hemma hos dem i Kina och därav, vi satt hemma i hans fina vardagsrum så ljudet är inte riktigt som i studion. Men det blir bra ändå och det blir ett väldigt glatt avsnitt. Nej, det blir inte ett väldigt glatt avsnitt. Det blir två glada avsnitt. Mm. Och nu lät det som vi var hemma hos dem. Det var vi Nej, inte vi riktigt. Var hemma hos Hans Persson. Precis. I Kina. Och Mona hade bor tagit sig dit. Ja, hon bor i Växjö så hon hade tagit bilen dit. Så man inte snurrar ihop det här. Nej, precis. Hans har ju en fru. Ja, kunde bli väldigt tokigt där. Ja. Du tror att vi ska sätta på avsnittet istället. Ja, jag tror det. Så att vi startar upp så att det blir på riktigt istället. Precis. Men vi starta igång vår delning av Gammeldansveckan här nu så att vi inte missar det. Nej, precis, den börjar 19.00. Ja, exakt. Ja, men. Och vi har ju som sagt delat upp det i två avsnitt och i slutet på detta så blir det faktiskt lite musik. Mm. Men, inte så vanligt, men nej, det blir det. Nej, och vi kan ju också säga att det har gått ovanligt bra för podden faktiskt. Ja, många lyssningar. Jättemånga lyssningar och det är jätteroligt. Så fortsätt att lyssna och dela och sprida. Mm. Det är ju liksom det sättet vi har och har dansglädjen kvar på just nu. När vi inte får dansa med varandra mer än i samma hushåll möjligen. Precis, och där har vi turen att vi dansar med varandra. Ja, fast vi har varit lite dåliga på det också. Vi har inte hunnit den här veckan. Nej, så kan det vara. Ja, men vi sätter på det härliga, glada avsnittet med Mona G och Hans Persson. Det gör vi. Varsågoda. Är du redo, Mona? Jajamensan, jag är. Ja, kör vi. De börjar före oss, Maria. Ja, det är bra. Vi ska vara tysta. Du är tysta, Mona. Ja. Ja, vi kör igång. Hej och hjärtligt välkomna till Danspassion. Det blev en liten ovanlig start idag. Ja, det gjorde det. Ja, vi har ju liksom redan varit igång och tjatat igång oss här. Ja, vi kan inte sluta och inte våra gäster heller. Det är bara munnen går hela tiden. Det är perfekt läge. Ja, det kommer bli en lång bok. Ja, det kommer bli. Eller två. Ja. Ja. Men vi sa det att nu kör vi igång istället.
För vi kan ju inte prata om allting utan att vi spelar in det. För då missar ju alla våra lyssnare. Det var ju förfärligt. Ja, ska vi göra, ska vi säga vad vi är först? Var vi är? Kommer du ens ihåg var vi är någonstans? Nej, vi körde långt, långt bort. Så långt man får köra nu i dessa tider. Ja, nej. Vi är i Kina, inte Kina. Fast det var långt. Vi är hemma hos Hans Persson. Mm. Vem är då Hans Persson? Fotograf. Ja. Och vi känner honom ju mest som att han var den som spelade in dansbands... Nej, förlåt. Jo, nästan. Gammaldansveckan. Gammaldansveckan, som kommer att sändas alldeles nu samtidigt som det här. Och just nu så filmar han oss med samma utrustning. Det är nästan löjligt litet. Det kommer bli så snygga. Ja. Det lovar jag, det vi, står jag vi för. Får väl tacka för att vi har fått lov att komma hit. Nej, ni är hjärtligt välkomna. Det var väldigt roligt ni ville komma hit, tycker vi. Jättekul. Ja. Och sen så har vi ju hedersgästen. Det är därför vi alla har klätt oss i rosa. För att Mona Gustafsson, eller Mona G, vilket vill du bli kallad för? Ja, Mona G är väl kanske det mest kända, antar jag. Det är lite coolare. Det är lite coolare, ja. Ja. Måste vara lite cool. Ja, hjärtligt välkomna till Danspassionen, vi önskar er. Tusen tack, det är en stor ära och jag är jättekul att jag fick äran att vara med faktiskt. Det är jättekul att ni vill vara med, bägge två dessutom. Egentligen så tror jag att Hans var lite nervös när vi började diskutera. Innan så sa han, jag kan ta med mig Mona G också. Ja. Han vill ha någon att hålla i handen där, tror jag. Jag tror han behöver min trygga lugn, liksom så. Liksom. Jag tror det också. Ja, jag tror det också. Jag känner mig alltid väldigt trygg när jag har Mona vid min sida. Ja. Ja. Jag är så stor och stark just. Men med tanke på att vi har ändå stått ut med varandra i 20 år nu, så att vi... Och än har vi inte varit osa. Nej, det har vi inte varit. Vem är det som lyssnar på vem då? Vi lyssnar på varandra. Ja, det tror jag. Det gör vi nog. Så är det ju. Det är klart vi lyssnar på varandra. Ja. Nej, men jag tycker att vi kompletterar varandra väldigt bra faktiskt. Det är aldrig några kontroverser, utan vi tycker ofta lika. Ja. Och så lyssnar vi, som jag sa, vi respekterar och lyssnar på varandra. Om man nu ska vara lite allvarlig gång. Ja. Att var och en vet vad den kan liksom och om jag frågar Hans någonting och han säger så är det så liksom. Vad är det ni samarbetar kring då för de lyssnarna som inte vet? Vi tar ju då kort. Jag tar ju inga kort. Det är ju det Hans som står för den biten, absolut. Jag försöker forma Mona, om jag säger så. Oj. Ja. Jaha. Det får du nog utveckla, tror jag. Ja, det lät ju kryptiskt, det får jag säga. Men... Du tycker inte du är nöjd med mina former? Jo, det är jag. Jo, det gjorde vi. Jo, de är jättebra. Formerna är bra, men ibland behöver de slippas på lite grann, va? Jaha. Ja. Och då är det ju så att vi har jobbat, som sagt, som jag sa innan, i 20 år då. Vi träffades ju, egentligen var det genom en gammal bekant till mig då, som jag hade fotat tidigare. Det var ju Lennarts, i Lennarts orkester. Som jobbade, som gick upp i min orkester då, med Mona G's. Ja. Och genom då så träffade vi ju dig då. Ja. Så blev det naturligt att Mona kom in den vägen. Mm. Och det är, som sagt, var det 20 år sedan vi gjorde det första. Ja. Och sen har vi ju gjort, sen försvann ju grabbarna och Mona har varit kört själv och, men vi har fortsatt. Och sen har vi gjort diverse, vi har gjort kort och vi har gjort affischer och vi har gjort en faslig massa skivomslag. Vi har gjort, alltså jag räknar till 6 albumomslag då och sen ett antal singlar, jag har dem med mig, vi kan räkna dem sen. Men alltså det var en hel packe, olika sort och sen så är det julsinglar då med julmotiv och då har vi då Per Winberg som har gjort layouten då. På Atensia. Ja, precis. Ja. Mm. Men du gjorde ju layouten på de första countrypärlor och det. Mm. De gjorde jag. Ja. Sen har ju både Per hjälpt oss och Jocke Ekelund. Ja, på senaste. Före detta Kindbergs orkester, numera Alvenfors. Mm. Ja, han har hjälpt oss med lite layouter på de senaste. Den här fantastiska rosa bilen var ju Jockes verk där. Och du hade ju en idé om det också. Visst är den snygg? Ja. Bilen är så snygg. Ja, Mona har alltid önskat sig en sån bil, men det var lite svårt att få in den i studion. Jaha. Ja, där kom problemet liksom. Men vad gör man då? Ja, då ringer man till Jocke och frågar, har du någon snygg bil vi kan bli vid? Och det hade ju Jocke, några stycken då. Så att han skickade ner ett förslag på den här bilen kan jag erbjuda, säger han då.
Och då fick jag läsa på mig på den bilen och se hur den var. Och så fick vi då fota Mona med bilen utan bil. Kort och gott. Det betyder att jag stod lutade mig mot ett båd så vill låtsas vara bilen så att säga. Nu ska du inte förenkla detta. Ja, det är min att tala om som det är. Hans vill att det ska låta avancerat och tekniskt. Ja, men detta är superavancerat tycker jag. Att kunna få in då just det här kanske inte så vackra bådet då att det blev en rosa Chevrolet med mitt registreringsnummer som står Mona G på. Bara det. Bara den saken. Ja. Det var en men jag har ju faktiskt hört att du har varit ganska duktig med Photoshop eller vilket program du nu använder när det gäller att byta färg på möbler också. Ja, det är ju det att min dator ställer ju inte in sig automatiskt på alla. Hade Mona fått bestämma så hade jag ju helst fått ställa in bara rosa filter i min dator. Det är trevligt. Ja, jo, det är jättevackert, Mona. Det är väldigt vackert, men det är inte alla kunder som vill ha rosa, så jag måste ju liksom kunna ändra lite. Nu får vi försöka påverka dem lite. Ja, jag gör mitt bästa. Ja, du har rosa fota på dig då. Till och med det har vi sträckt oss nu. Jajamän. Och det är ju så att säga, köpa möbler i rosa, det är ju inte så lätt att hitta. Så att sista singeln vi gjorde nu, hjälp mig vad den heter. Varje natt, varje stund heter den, ja. Där är fåtöljen i verkligheten grön. Men det fixar vi, ser du. Ja, bra jobbat. Ja, det fixar vi. Så att vi får ju inte frågå konceptet så att säga, och då är det rosa som gäller. Men det är ju fantastiskt hur duktig du är på Photoshop och hur dålig du är på att övertala din fru att du ska färgade lampor. Men jag tror det blir ändring på det nu, för jag har ju lämnat den grejen till dig så att säga. För du har ju lyckats hemma. Men jag har bearbetat Maria så att färgade lampor, hon går liksom före mig nu och säger, här kanske vi ska ha en ljus. Vi börjar ju närma oss jul nu och vi har ju jobbat lite grann med att försöka pynta hemma. Det är ju liksom det roligaste man har just nu. Så att Ja, till och med köpte man julgran. Mm. Ja. Först hade jag tänkt mig rosa, men de var ju illrosa. Liksom. Då kanske att folk tycker att jag är lite väl annorlunda. Ja. Så jag stannade då vid en vit. Jaha, okay. Men då finns man ju givetvis rosa prydnader då. Och lite och så. Så det ska jag ha när jag gör min ny gitarrsession nu. Månads rosa musikhörna. Ska jag börja på lägga ut i december månad. Och då givetvis några jullåtar. Och då måste jag ha en julgran. Det är självklart. Det är ju ett anskål. Det kommer bli skitsnyggt. Jag ska bara ha en rosa julgransmatta också. Men det verkar vara svårt. Så har han några tips på det? Är i Kina och Skene. Här finns ju så mycket textilier runt omkring. De har inte öppet nu, va? Nej, men du får stanna kvar. Du kan stanna till sin månad. Det är inga problem. Nej, det löser vi. Har du kontakter? Ja, mycket. Massor. På julmattor. Har ni inte skaffat rosa band till dina paketer vi har slått in innan? Jag har ordnat mycket i rosa. Inga problem. Nej. Det är mycket, mycket mindre problem. Eller att byta färg på en... På en byrå eller på en möbel. Men vi löser allt. Ja. Nu vet jag detta, hur det ska se ut. Jag har lärt mig på 20 år hur det ska vara. Så att, du har varit en ganska duktig elev, tycker jag. Ja. Tack, Mona. Kanske är lite jobbigare att ändra färg på julgransmattan när det ska sändas då, när du spelar samtidigt. Nej, det ska inte vara live. Jag gör inte live. Utan man kan ju färga in efteråt, kanske. Fast på film är väl det värre, eller? Du får ta en grön och så får du göra en green screen och så byta färg på den. Jag tror faktiskt att det finns rosa juteväv här nere. Det gör det. Ja, jag har en kompis som säljer sådana, tror jag. Men då... Han säljer sådana rosa svart. Ja. Det var bra. Då har vi det fixat lugnt. Ja, det är bra. Ja. Ja, men berätta lite mer om den här julsessionen du ska ha. Ja, jag gjorde ju en sån grej i våras då när den här monstret som jag kallade det för ibland kom till oss här och ställde till med en massa. Nej, men det är inte Hans du menar? Nej. Vilken tur. Nej, jag tänker ju på om det ska vara allvarligt, tänker jag givetvis på corona då som kom i mars då, precis när jag skulle ha mitt 50-årsjubileum. Och jag hade jobbat och du hade köpt en rosa kostym.
Ja, och jag fick skicka tillbaka. Ja, ja, den, jag insåg ju det att ska sommaren vara däremellan så räcker inte den storleken sen. Så det var... Nej, det var ju tråkigt. Men vi hade gjort klart för det och mitt album skulle då komma 27 mars och festen skulle vara den 28. Allting var planerat, det var 77 personer som var inbjudna skulle komma. Och temat var ju då rosa, givetvis. Självklart. Ja, självklart. Ja. Och det skulle vara västartister och det var en utställning med kläder och grejer. Och jag vet inte allt vad det var, hela huset var fullt. Men då kom ju detta då, och det gick ju inte att ha någon fest, givetvis. Men då tänker man, då får man göra någonting annat. För ett inställt jubileum kan man också få lite... Dels tycker folk synd om mig lite, man kommer in i affärerna. Åh, du fick inte ha ditt jubileum, sa på Claes Olsson. Nej, de har nog läst det här, tänkte jag. Och sen så, men får jag hitta på någonting. Och så tog jag ju fram gitarren då. Som var att jag spelade gitarr sedan jag var 7 år. Fick min första gitarr, en liten gitarr. Men riktig med stålsträngar, den har jag kvar. Men jag kör lite själv. Och så var det... Jakob Lindahl, det är alltså sonen till Kim Lindahl i Toleif som spelar bas. Ah. Jag har ju mycket kontakt med Toleif, som jag har skrivit så mycket låtar till dem. Och han är ju lite duktig och fixade ljud och spelade in. Så jag gjorde ju då en session på 6 låtar. Och jag vet att jag tänkte det, jag provar för att se. Jag tycker inte själv att, men jag är ju ingen gitarrspelare direkt, men det blir ju populärt faktiskt. Som väl var. Ja. Och det tar jag nu upp igen. Och bjuder på nu i december månad 2 jullåtar och några andra som jag givetvis den här nya singeln ska jag sjunga upp gitarr och några andra låtar också som jag ska välja ut. Då får vi klä ut ett tomte. Tycker du inte räcker med julgården? Det får ju vara... och då, det finns inga rosa tomter, va? Nej, sen har vi ett problem till det vid frisyren. Vet du, ska hon ha tomteluva på sig? Nej, det går inte. Det blir väldigt mycket oj. Så hör redan nu att det är kört. Nej, det är kört. Mona är ju den enda av oss som är rädd om sin frisyr. Ja. Och inte har headset på sig utan hon har en egen mikrofon. Ja, vad frisören igår, det går ju inte att platta ihop det så, det finns ju inte möjlighet. Nu är det ju så att den mikrofonen ger ju bättre ljud, så Mona låter ju bäst av oss allihop. Fast hon låter alltid bättre än vad vi andra gör, tror jag. Eftersom ja, det är sant. Det är sant. Poäng till dig där, Maria. Ja, nej, tack. Vi finnar måste hålla ihop. Ja. Men du fixar så var det min telefon, alltså det kan du inte göra. Ja, jag tänkte jag skulle fixa lite live under tiden till exempel idag. Okay. Till och med idag. Det är high tech där. Man gör det man är bra på. Så precis. Det är därför vi låter bli att sjunga. Ja, precis. Ja, vi ställer frågor istället och tjötar. Exakt. Tjötar har vi inte svårt för. Men nej, du säger då att du hade firat, eller har hållit på 50 år. Ja, jag började med lilla pappa. När jag är ju från Stening i Halmstad. Eller utanför Halmstad. Men bor i Växjö? Bor i Växjö nu, ja. Och då fick jag vara med i hans orkester. Det var 14 år. Då hade man liksom inget namn. Det var inte så noga på den tiden. Alltså man hade några högtalare och jag spelade gitarr redan då. Och så dragspel pappa. Och så var några killar som... Någon som jag tyckte lite om. Så jag sa till pappa, han är så snygg, han kan väl få med och spela trummor. Och då var du hur gammal? 14. 14. Ja. Och sen blev det då Lill Nickes. Och sen blev det Kurt Jörgens. Och sen blev det Leif Bloms. Då flyttade jag till Växjö 1981. Och då hade jag gjort några låtar på Svensktoppen och jag hade varit med i Godmorgon Sverige med Lennart Hyland. Och vunnit Kvällsmålsens sommarchans. Då fick jag min första skivinspelning när jag var 18 år och gjort min första låt. Och det var Janne Schaffer och Douglas Westlund som spelade, Marcus Österdals orkester och Ingla Pling Forsman som producerade. Så det är inga dåliga namn. Nej, rätt in i hela Stening Blygis liksom, Skyggis kommer in där liksom. Det var coolt. Det var, men där började liksom, ja, den här grejen liksom att, ja, att göra skivor. Men du har hållit på hela ditt verksamma liv. Hela mitt liv, ja. Men du började ännu tidigare har jag hört. Ja, alltså jag var 7 år när jag sjöng första gången ute på Halmstadrevyn. Nyårsrevy. Ja. Och, kommer du ihåg vad du sjöng? Ja. Alltså antingen var det Kära mor. Eller också var det Ensam jag är, hemåt i bär.
Badadadaj, tankarna bär, Thor Skogman. Aha. Jag älskade ju såliga låtar redan då. Det har hängt i sen. Ja, ja, det är en sån medfött. Ja. Och sen sjöng man på talangjakt och för att lära sig, få helt enkelt lite scenvana. Och hade alltid min gitarr med mig och spelade själv. Det fanns ju inte så mycket som kompade. Men hur funkar en sån här talangjakt förr i tiden? För det är inte som Idol att det är tusentals som söker till samma tävling. Utan det måste ju varit någon typ av annorlunda upplägg på det. Det var ju ofta då att det var Europafärjan till exempel som gick från Varberg till Grenå. Mm. Där var ju varje år. Så där var jag med. Åkte man bara dit? Eller? Nej, man åkte fram och tillbaka. Sig, ja. Man anmälde sig innan man åkte? Ja, man anmälde sig innan och fick ju skicka då låtarna till bandet som spelade då. Mm. Då var det band som spelade. Då minns jag, då sjöng jag om Tårar vår guld. Förstås. Också en glad låt. Och så var det, mycket glad låt, ja. Väldigt glad låt. Och så var det då också countryn som kom in. Och det var Early Morning Rain med Rank Strangers. Så där, redan där fanns min musikaliska kärlekar. Såliga låtar och så country. Och country är ju lite såligt, men det är eländigt. Men jag har lyssnat på dig, Mona, och du har sjunkit. Jag lyssnade senast, jag tror det var igår. Alltså? Lyssnade jag på gamla Leif Bloms låtar. Ja. Det var ingen kant, det var riktig dansband. Ja. Men då fick hon inte välja själv. Nej. Men hon kanske behöver någon som styr upp sig ibland. Ja, du menar så? Det har jag haft tillräckligt, kan jag tala om för dig. Så det kan vi klippa bort. Nej, nu bestämmer jag. Jag bestämmer vad jag ska sjunga. Jag bestämmer tonarterna. Jag bestämmer tempona. Jag bestämmer hur jag ska klä mig. Och nu funkar det faktiskt rätt så bra. Mm. Nej, jag ska inte säga någonting annat. Men alltså, efter så många år så har man kanske hunnit, hoppas jag, lära sig eller förstått. Det här är jag från hjärtat. Det är ju så att om man gör någonting från hjärtat, det är det när du fotar. Absolut. Och när du är ett program. Att om det kommer inifrån från kött och blod, så är det det som i alla fall tycker jag ska beröra någon. Mm. Och att sen ska man ju själv känna att jag står för det här, jag tycker om det här och jag vill göra det här. Mm. Det är väldigt viktigt att känna sig själv nöjd någon gång också. För det har jag inte gjort för nu faktiskt dessa åren. Det låter inte så bra. Nej, eller det låter bra, men jag är väl min själv kanske min största kritiker. Mm. Men jag tror det var ganska bra faktiskt, för att jag har ju följt dig i ganska många år nu. Ja, det har gjort jag. Ja. Nästan halva tiden, om jag säger så. Ja. Och jag tycker det går bara bättre och bättre. Ja tack. Man hör människor du, som säger ungefär så. Nu har du hittat hem liksom. Ja. Och det kanske ska vara så här. Och lite sådana lösryckta saker som kommer till. Men jag känner ju själv det också. Sen är det ju ett himla jobb. Alltså, men också omger jag mig med mycket proffsiga, snälla människor som är en liten stab som jag har jobbat hos, som givetvis Hans i många år. Min hovproducent Dennis har jobbat upp i 17 år. Mm. Och sen har jag Marcus och Anders som hjälper mig med marknadsföring, som är världens bästa liksom. Han har en hovfrisör, bara det. Så jag menar, jag har snälla människor som lika duktiga och som också tycker om mig och respekterar mig med de fel och brister som alla människor har. Mm. Och de förstår mig. Jag menar, nu har du tagit på den rosa skjorta. Du fick Messi då. Ja, vet ni, vi dukar rosa skjorta. Här är rosa här idag, dukat liksom. Och rosa ljus och rosa tabletter. Ja, de har jag tagit med. Men julrosen har jag köpt själv. Ja, rosa julrosor. Och jag har faktiskt försökt. Ja, du har försökt. Så jag menar, det känns som att alla är med på tåget liksom. Det är ingen som jobbar mot, utan vi jobbar med varandra allihopa. Så är det. Och för skivbolaget Winberg Kristina, jättebra, underbara människor som hjälper mig. Och jag har det väldigt bra. Jag känner mig till min tid nu. Mm. Vad lyssnade du på för musik hemma när du var ung? Eftersom du gillar sorgliga låtar och country nu då. Som Mina absoluta favoriter, det är ju ABBA. Det är mina husgudar. Ja. Deras melodiösa och givetvis favoritlåten, det är The Winner Takes It All. Det är bara så. Det är bara så. Och sen, alltså just Agnetas En fällskog, jag var så fascinerad av henne när hon kom fram. Hon var ju också
Hon är ju äldre än mig i och för sig, som väl. Men hon är äldre än mig. Men denna rösten, med den hennes röst är så full av känsla, av så mycket smärta i de här låtarna som annan smärta då. Annars är det ju givetvis jättebra. Men det är någonting i hennes röst som fascinerar mig otroligt mycket. Och allt jag har gjort. Det är någonting som rör mig. Jag kan nästan bara gråta. Jag är ju sån lipsil. Men alltså, jag blir väldigt rörd av vackra passager, vackra röster, ord som jag kan gå igång. Jag har en låt på en titel jag ser på en bok till exempel. Liksom, oh, nu har jag en titel här liksom. Men hon är ju enorm, eller hela ABBA var väl enormt, för att det var ju trots allt 70-tal. Ja. Och när du lyssnar på det idag så håller det än idag. Precis lika bra. Alltså. Ja, det gör det. Det är det som är om man upptäcker alltid någonting nytt. Åh, där är en annan instrument där, det har jag inte hört innan. Liksom. Det är fantastiskt. Det låter inte aldrig gammalt. Nej. Om man lyssnar på till exempel andra band som Bee Gees, som också var populära vid den dagset. Det är också jättefina melodier, mycket, mycket fin klass. Men soundet känns inte så aktuellt idag. Som jag tycker ABBA. Nej, det är helt rätt. Jag håller med dig. Ja. De har ju någonting som säkert kan låta bra om 50 år. Liksom. Sen har du ju fördelen med ABBA, så att de flesta låtarna går ju nästan att sjunga i. Det är ju lite jobbigare med Bee Gees, som nästan alla går i falsett. Ja, det har. Men jag tänker på mer kanske de som de skrev till Barbra Streisand och Heartbreak, som man sjöng liksom. Och har sjungit alla de där låtarna. Mm. Det var ju vanliga, eller jag vill säga musikallåtar, det var på Streisand, men falsettlåtarna, de var jag inte så förtjust i. Nej. Men det här, Don't Forget to Remember, det är ju vackra låtar. Massachusetts, också mycket vackra. Ja. Så det fanns ju, sen har vi en sångerska till, det är visst Whitney Houston. Sådana där röster tillverkar man inte nu för tiden. Nej. Så att, nej, hon var... Men sen har du faktiskt gjort en hel del. Du har gjort många egna låtar med. Ja, jag har 137 låtar registrerade på Steam. 137 låtar. Det tycker jag är rätt fantastiskt. Ja, det är det verkligen. Ja. Och då sa du att Thorleif bland annat. Jag har gjort 10 stycken, ja. Och Kikki Danielsson, Kurt Hager, Stefan Wolf, Ann-Katrin Wiklander, Lasse Stefans gjort en text, Lasse Sikrus har också en text. Så att det... Det är sådana här okända människor, okända band vi pratar om. Ja, jag visste inte. De behöver komma upp lite. Ja. Men det är ju jättekul. Ja. Det måste ju vara väldigt smickrande när man skriver en låt och så någon av de här stora... Det var ju väldigt roligt när innan jag fick mitt genombrott, eller man får kalla det så, som nu pratar jag så mycket, du får säga ifrån. Du ska prata, det är på. Du vet, vi säger ifrån när vi inte tycker... Ja, det är intressant längre. Ja, precis. Kan jag gå och pura näsan? När han sitter och håller tyst längre, då kommer han in. Och jag behöver inte, jag behöver knappt fråga här, för han hjälper mig. Ja. Nej, men, när man är tjej i ett band, eller överhuvudtaget tjej, jag är Maria, då måste man vara lite bättre. Så är det. Ja. och man har svårt att ta sig fram, och dansbandsbranschen är ju väldigt mansdominerad. Oh ja. Och det var det ju inte mindre när jag började. Så att ta sig fram där, det är ju ett betongblock att flytta ungefär. Men så blev det en tävling som heter Hänt i veckans meloditävling. Det var 1992. De handlade tävlingar ett antal år då. Det var ju mycket dansband på den tiden. Och... då tävlade vi långt om länge, blev det då bestämt om att det var en låt som jag hade skrivit som vi tävlade med. Och det var 12 band med. Det var aldrig riktigt så stora som vi sa. Lasse Stefans, Sven Ingvars, Thorleifs, Striplus, allihopa. Och så vi. Och det var ju ingen som trodde att vi skulle vinna. Vi var bara glada att vi skulle få vara med liksom. Men som, ja, nu var det ju så att vi gick och vann. Kul. Ja, det är ju ett av livets lyckopiller, eller vad man ska säga. När var detta, sa du? 92. 92. Ja. Och då fick man ju en upprättelse med låtarna. För innan var det liksom lite grann sådär, ja, lilla gumma, du skriver lite låtar och sådär. Mm.
Men nu, och då, sen, då kom ju de här med Kikki Danielsson och Tola. Så hade tagit låtar innan, de var långt före. De började 87 faktiskt. Så de var ju liksom lite tidiga. Men, och då fick vi göra ett album då. Det hette då den här låten, Dig ska älska allmänt. Det var titellåt. Jag tror jag hade 7-8 låtar med. Det var ju väldigt mycket på den tiden. Och sen liksom hade det rullat på liksom. Och, men sen klart, Toles har ju gjort väldigt, väldigt mycket. För de har alltid gått som en röd tråd genom livet för mig. Och även fortfarande gör, för jag har kontakt med. Och det är samma sorts människor. Vi kommer väldigt bra överens. Vi är goda vänner. Och, ja, de är snälla. Mm, härligt. Och gör duktor. Mm, gör låtarna väldigt bra. Och det är inte minst viktigt. Det är med känsla, med hjärta. Men hur gör du nu när du åker runt själv? Då har du med dig en USB-sticka och en mikrofon, eller? Ja, jag har ju inte gammal nu. Jag har ju faktiskt CD-spel. Du har CD? Ja. Det var ingen som hörde det. Och så har jag högtalare och mixer och grejer. Och ja, du släpper med dig allting. Ja, jag släpper med. Jag packar och jag bär och jag lastar och gör allting själv. Ja. Och sen på sommaren är ju ofta allsånger. Alltså i vanliga fall då, när det inte är några sådana här konstiga saker. Allsånger, festivaler, då finns det ju ofta band och så här. Så att, och då det är roligt, för träffar man ju andra artister och så här. Det, förra sommaren träffade jag Tommy Nilsson. Det var ju väldigt trevligt och mycket fin. Honom har du träffat också. Han har jag träffat med, jajamän. En mycket fin, snäll och lika duktig, ödmjuk man. Alltså. Ja. Så att det är också möten som man inte har fått göra, man inte har sysslat med det här. Det ger ju så fruktansvärt mycket. Ibland så frågar folk liksom, ångrar du inte att du liksom har missat och försakat? Nej, jag tycker inte jag har försakat. Jag har fått så väldigt mycket grejer. Ja, det är för så. Jag har träffat, jag menar, på Finlands turné med Sten Nilsson liksom, att med deras tv-program och varit gästartist hos dem också, så att det har ju varit väldigt mycket. Men sen säger du bara för att du är tjej så måste du vara bättre och du måste... Jag får nog säga att man får nog, för att vara kille och kunna matcha allt det du har gjort. Ja, det är klart. Så vet du, tusan om inte det blir till något alldeles extra. För att, jag menar, hon började ju sin karriär och med i Café Norrköping och alla de här programmen för länge sedan. Och sen har det rullat på. Sen har du haft Kanal 5, gjorde något som heter Dansbandsbrudar. Fyra har den. Ja, fyra kanaler och fyra plus. Okej, den ligger i alla fall på TV4 Play. Ligger den på TV4 Play? Okej. Ja, där jag är faktiskt omslagsbild. Okej, ja det är du. Ja. Och jag menar, där handlade det om, vad var det, 4 eller 5 tjejer? Ja, fem tjejer. Och få en av de rollerna vara med i en hel serie. Jag tycker det är helt fantastiskt alltså. Ja, det var roligt. Ja. Till och med sjung på Pride-festivalen. Sen är det väl så att du är en av de få där som fortfarande håller på. Ja, det är Face 84 var med. Erika Sjöström håller på. Men de andra inte. Melissa håller inte på. Hon har flyttat till USA. Nej, jag vet inte vad jag vet inte om det stod Stockholm på hennes hemsida. Ja, men det kan vara fel. Man hör inte. Nej, jag kommer inte ihåg vem det var med. Och Faye slutade ju. Och med Lillan slutade ju också. Ja, just det. Så det är bara Erika och jag som är, som är kvar. Och som är aktiv, om man säger så. Kvinnorna åker. Jag vet inte om de... Det krävs ju till en makalös, givetvis, kärlek. Det är det viktigaste, och passion till det man gör som överskuggar allt annat. Liksom. Och sen en fruktansvärt stark vilja. Jag är envis av min åsna. Mm. Och det måste man vara. Mm. Men så vet vi som följer dig då, vi ser ju det, vi hör ju dig på någon radiokanal varje vecka. Vi ser dig på Svenska Dansbandshistorien i TV. Det finns någon man som har lyckats mer, det gör det. Ja, kanske. Ja. Men då, det är inte många. Nej, men det är väl så här, vad skulle du säga? Nej, kör du vidare. Det här året saknar väl nästan motstycke, om man nu ska prata om att vi har en allvarlig situation i vårt land, och ändå, den verkar ju nästan ha eskalerat lite nu. Ja. Men för min del, så med all respekt, så har det inte bara varit olycka, utan det har nästan varit mycket, mycket, mycket bra saker som har hänt. För att inställt jubileum, det är väldigt mycket reklam. Och sen fick jag ju den här stora chansen när jag var med Efter 5.
i Sverigesvepet där hos Henrik Alsterdal. Och så skulle vi prata om, då det var april precis när det här var nytt, och vi fick inga krispengar eller någonting. Det var ju, folk var ju desperata i bandet. Och då skulle jag vara med och prata om det, så hade han sett mina gitarrvideos. Henrik är ju väldigt snäll och har haft lite kontakt med då. Och så frågade han, kan du skriva en låt om efter femredaktionen då? Kanske speciellt Anna då, man bodde in som man ville överraska. De är ju sådär väldigt gulliga mot varandra, de är så rara. Ja, jo då, visst. Det var det första beställningsdobet jag har fått hela mitt liv, eller gjort hela mitt liv. Och så tänkte jag, det här, ska det här gå tro liksom? Det var på onsdagen. Och det var klockan 11 jag fick det här meddelandet. Och klockan 12 så var låten färdig. Liksom. Oj! Ja, det var bara en refräng i för sig. Ja. För det skulle inte vara länge, men 45 sekunder eller någonting. Och sen fick man ju sitta online då hemma i soffan och spela. Och kameraman, det var alltså Kim Lindahl återigen i Torleif som skötte kameran, och det var mobilkameran. Det funkar det med. Ja, och man tänker, det är totalt emot alla lagar. Jag menar, är man i tv så är det ju liksom soundcheck, och det vi ska vara tidigt, och det är kläder och det är vinklar och det är allt vad det nu är liksom. Och så sitter man hemma och spelar gitarr liksom, och det låter inte när vi, det tyckte inte jag. Men det, alltså, det här klippet är ju visat över en halv miljon gånger. Och jag gick på stan sen och handlade, kom in i affärer, och folk hade hört det, unga människor liksom. Har de hört mig? Alltså, bara häromdagen kom någon granne, den där skivan med på din låten med på din skiva. Nej, det var på Spotify. Ja, det var lite synd, för hon var ju lite gammal, lite äldre då. Men så fortfarande efter ett halvår. Det är jättebra. Kom, ja. Och det är ju den singeln som jag nu har kommit ut med, vad det skulle komma till. Och den är också då inspelad i Nashville. Jag har gjort om texten och gjort vers och stick. Och då heter den Varje natt, varje stund. Istället för efter fem. Ja, precis. Ja. Men den heter ju fortfarande hyllningslåt och så då till. Liksom så. Ja, så att, men den heter Varje natt, varje stund. Och Henrik har sagt att han tycker den är bra, att den ligger på hans spellista. Och... ja, vad mysigt. Ja, ja, jag skrev. Ja, det hade ju inte hänt om det hade varit fortsatt. Nej, det hade som vanligt. Det hade ju inte hänt. Och det blev Smålandsposten, det var Radio Kronoberg. Jag fick åka dit och sitta på stritan i Växjö och sjunga på våren. Det var gott väder, det var gatumusikant. Alltså. Och det har jag inte varit på 4 år. Liksom, så det har jag varit 2 gånger nu detta år. Så att, och alla tidningarna i Växjö har skrivit och mycket radiointervjuer. Så det här året har varit omvälvande, kan man väl säga. Och kanske lön för alla åren också. Mm. Ibland tänker jag, mamma och pappa sitter där uppe på sina mål och kan hålla ett vakande öga. Jag vill gärna tro det. Vad är det som ger dig inspiration till att skriva låtar? Det är ju livet som sådant. Jag har ju alltid skrivit, mina låtar är ofta sorgliga. Tullhamn trallar de för månalåtar. Och då är de sorgliga och så är de lugna. Vemodiga dåligt. Så det är ofta, ju större kärlek desto bättre låt brukar jag säga. Så det är mycket, jag kallar den för livsnoveller. Så att jag behöver inte skriva några memoarer, för livet finns det i mina låtar istället. Du har sjungit in ditt liv. Jag har sjungit in det i en sån här sjungbok. Ja. Ja, ja. Men det är ju ljudböcker, det är sjungböcker. Ja, sjungböcker. Det var väl ett nytt uttryck. Ja, sjungbok. Sjungbok. Ja. Så att, det var väl lite så de gjorde förr i tiden när de skulle berätta, vad heter det, skillingtryck. Ja, det är berättelser, ja. Alltså som... talar om en episod, och det där folk brukar säga, de känner igen sig, för alla har vi ju liksom blivit dumpade och allmänt, ja, ni vet. Antar jag, det är inte bara jag. Men alltså, det är det som handlar om, att de minns, att de aktiverar någonting och säger det till mig, att vi kommer ihåg det, vi... Jag kände mig, det hjälpte mig, och nu när de här dagarna, året som varit nu, så tycker folk att om jag på något vis kan tillföra glädje, då är jag ju väldigt, väldigt glad, för det är den största glöden jag kan få, om jag kan hjälpa någon. Men om du skriver en låt, hur placerar du den hos någon annan artist?
Väljer du att, ja men den här låten skulle nog passa Torleif, eller den här låten skulle nog passa si och så? Ja, det var ju för när jag inte fick sjunga mina låtar själv. Då blev det ju först och främst Torleif som jag gick till då. För att jag kände dem och de tyckte om dem. Och givetvis att de är ju ett fruktansvärt, det var en av våra största band. Ja. Och sen givetvis då, det var Kurt Hagers och Kikki Danielsson, det var jätteroligt. För det har varit min idol liksom, och en fantastisk sångerska. Så att, men jag har ju spelat in de här låtarna själv nu. På mina senaste album då, med, på nytt, och så med musikerna i Nashville. Så det har jag har ändå fått göra dem till slut. Men det har varit väldigt konstigt att låta som man spelade in 87 liksom, och var liksom jättedeppad liksom. Så står man där i en studio och så hör man de här gudarna i Nashville spela. Det är väldigt... Men det är mäktigt. Det är mäktigt. Ja. Det är både VM och det är glädje. Det är så mycket känslor. Så de låtarna jag har sjungit två tagningar sen när de var klara. Alltså. Ändå har jag inte sjungit dem sen jag gjorde demotapen på, efter så många år. Som sitter liksom i hjärtat. Mm. Men de är ju en del av det. De är då. Det är en förlängning av... Det är min själ som kommer ut lite. Men hur funkar det med att spela in? Har du varit i Nashville och spelat i så fall? Jag har inte varit i Nashville, utan man skickar låtarna och tonarter är väldigt noga, tar jag ut själv så att det säkert passar, och tempo. Och sen skickar man demotejper på nya låtar, och är det äldre låtar så skickar man dem som Torleifs till exempel. Mm. Och så får de ju spela, narra dem lite grann, men de spelar ungefär som det är tänkt. Och sen får vi tillbaka det. Dennis Lagerqvist, en producent, då. Han är ju superduktig på att fixa. Och de nya låtar arrangerar han ju, så då får de spela efter det. Och så sjunger jag och han gör körer. Och vi diskuterar hur vi ska liksom göra låtan. Jag är ganska involverad i hela proceduren från början. Och det är väldigt roligt. Jag har fått lärt mig väldigt mycket. Och få påverka också. Och då blir det ju som jag hade någonstans hoppats och tänkt. Och Dennis, han tänker ju som jag, vi är så lika. Så det, ja, det är som du och jag. Ja. Vi tänker, Dennis två är du. Då blir det, då blir det inte så mycket bråk om det heller. Nej, ingen bråk. Jag har aldrig ett otåd, tycker jag. Och det handlar ju hela tiden mycket om respekt. Mm. Inte det att det låter för jäkligt, utan vi kan prova en gång till. Och då hör jag ju själv att det var nog inte så bra liksom. Och så frågar jag, när jag inte tycker det själv är bra, är det okej? Ja, men det är jättebra. Och då litar jag på det. Det är också viktigt. Men så har vi när vi fotograferar med. Det är samma sak. Ja, det var bara den där hatten som var lite svår. Ja, det var ju det att jag hade för mig att hon... Jag har ju sett lite vad vi har gjort nu på de här senaste 20 åren då, va? Och jag är ju den... åsikten att man måste förnya sig, va? Man kan inte liksom göra likadana grejer, man måste ha lite nytänk hela tiden. Och då sitter jag och går igenom, vad har vi gjort och vad har vi inte gjort? Ja, och nu skulle vi ha en närbild med hatt, och det kan du tänka dig hur det gick med frisyren. Det är inget bra. Nej, det blev ju som det blev. Nu hör till saken när vi tog hatten sist, så vi har sparat lite på hatten, va? Bilderna finns med hatten. Fast vi inte har använt. Nu går Mona. Ja, nu drar hon. för att... Och det behöver inte tänka på att hon skulle hålla en hatt, utan hon skulle ha den på huvudet. Ja, alltså jag hade ju en bild framför mig hur detta ska se ut, så att säga. Då. Och då gav jag mig inte riktigt. Och nu var det ju det att vi hade en sån här rosa solhatt med breda brätten här, och den var som klippt och skuren till det här. Nu kom Mona tillbaka med en väska full med rekvisita, skulle jag vilja säga. Här kommer en massa skivor. Här ska vi se. Nu får du gå till mikrofonen där, annars så hörs du inte, Mona. Hallå, hörs jag? Här är jag. Där är den fåtöljen bakom också. Ja, den var liksom, det var svärfars fåtölj, och den var grön. Det var svärfars fåtölj, ja. Precis. Ja. Vad är det för färg på skorna egentligen då? Ja, det är ju då. Men det är ju nästa grej då, om man ska sväva ut lite från det här ämnet.
Alltså när vi då har skor och vi har lite sånt här, vi kallar det för bling-bling. Ja, det är väldigt viktigt. Ja. Det glittrar ju som det gör, va? Men det måste glittra mer. Då lägger man till lite smått och gott sådana små pissprinsessor har på sina. Så där, gör du det i datorn eller? Det får man göra, ja. Ja. Annars så säger Mona senare, nej det glittrar för dåligt där. Vi måste ha mera där, säger hon. Ja, för dåligt brukar jag inte säga. Nej, så kanske du inte uttrycker det. Nej, men hon är mer diplomatisk då. Ja, jag är ganska snabb. Och det ser du ju som sagt var även på skorna där. Då, om du tittar på skivomslag. Där var ju strass på skorna också. Ja, det är väldigt viktigt. Ja. Så att, men nu behöver hon inte säga så mycket, för nu vet jag allt detta, va? Så att det kommer automatiskt just nu. Det kan inte bli för mycket bling-bling. Nej. Jag menar, ska det vara så ska det vara. Ja. Vi behöver mer rosa åt folket och mer bling-bling. Idag är det så mycket elände. Det måste vara något roligt också. Ja. Alltså, det kan inte bara vara... Släpper bara in allt, om vi nu går tillbaka lite allvarligt. Om man bara har det hela tiden så på radion, då är det bara det. Då blir man ju tokig liksom. Ja, men det är klart det ska vara. För det negativa är ju tyvärr så att från människans stenålder så tar det ju större plats. Om det är 10 stycken som säger att någonting är bra, och så är det en som säger, ja det var väl länge vidare. Och vem är det man kommer ihåg? Den sista. Ja. Man är ju sån liksom. Så därför läggs det här ju negativa. Och det måste vi ju, alltså man får leva vidare, så måste man ju få bort det lite grann. Någon gång. Men du gillar ju varken rosa eller bling-bling, Maria. Nej. Jag tycker inte om rosa och inte bling-bling heller. Jag hoppas ni hör ironin i hennes röst. Ja, jag blev först lite jag såg minen. Jag bleknade lite. Nej, det är verkligen underbart med rosa. Man blir bara glad. Och glitter. Alltså glitter på skor. Ja, glitter på allt. Bara det. Ja. Och färgade belysningar och grejer. Ljudbelysningar. Ja, det kommer nu. Det kommer. Jag köpte ju julbelysning som satt upp på baksidan. Ja, nu har jag tänt. För de kan man nämligen byta färg, så du kan ha antingen flera färger. Så jag köpte dem egentligen för att de kunde ju faktiskt vara vita. Så jag tänkte, men då får han sina färgade lampor. Men jag kommer sätta på det vita sen. Ja, sen så visar jag henne. Titta här nu, vad fint. Ja, men det blir lite starkt. Om jag kan slå om till det färgade. Det blir mycket bättre så. Så vi har faktiskt redan haft den igång i flera veckor. Det är på baksidan huset. Vi har ett litet berg bakom huset. Så vi satte den där så att vi skulle ha lite mysigt när vi sitter i vår badpool. Ja. Men det syns ju i en halv kilometer bort när bilar kommer vid sidan. Och det hade ju inte jag tänkt på. Så jag körde hem en kväll när det var mörkt. Vad är det som lyser? Jaha! Sen så sa mamma som bor inte så långt därifrån, vad är det? Har ni tänt julbelysning bakom redan? Och så fick jag höra att grannens pappa hade sett det. Ja. Är de redan igång med julskyltet? Jajamän! Så sen är det bara att köra. Det är bara att köra. Det var hänt i veckan då liksom, kan man säga. Ja, precis. Ja. Det är som att man bor i en liten by. Det riktigt går. Men går det att ställa rosa belysning på den då? Inte rosa tyvärr. Men däremot så köpte vi en annan som var färgad och det var lite rosa. Det var konstgjorda träd eller liksom så här, med belysning på. Ja. Och där var det liksom åt det rosa hållet istället för rött. Det var nog några röda också, men det var väldigt mycket rosa i den. Men de hade dem som 5 meter och 10 meter sen, så vi hade ett stålhjärta som man egentligen ska klä in något annat. Så den klädde hon in en sån slinga i också. Och då innebär ju det att man kan ha det året runt. Ja. Eftersom det inte är en stjärna eller något julpynt. Då. Tror vi vill se bilder istället på detta sen. Självklart. Ja, tror det. Det löser vi. Ja, det är bra. Inga problem. Och imorgon åker vi till Jula och köper fler. Som ska på framsidan också. Ja, och innan de tar slut. Ja, precis. Innan avsnittet släpps. Så kommer de att försvinna. Så länge man får åka iväg och köpa något. Ja, det kan ju faktiskt vara en tanke också. Så vi får köpa dem på Ica. För Ica får man åka till. Mat får man handla. De har chokladbollar och liknande på Jula, så det kanske räknas där också. Men för att återgå till den rosa hatten. Ja, det var där vi började. Så finns den bilden klar. Och jag ligger på den, så jag ger mig nog inte innan vi har fått in den någonstans. Jag tror faktiskt det är Anders sa att någon sommarsyn skulle den passa till. Men jag vet inte om det var just den bilden du tänkte på. Ja, den är jättebra, är den? Det var nog med... Nej, jag heter vindruvor. Ja. Det är gott. Det är ju inne med mat nu. Vad sa jag? Jo, någon sommarlåt. Ja. En sommarsingel, rättare sagt. Då kan man ha den. Ja, det är ju en sommarhatt. Det är ju en solhatt. Ja.
Och den är mycket rosa och den är stor och vidberättad. Ja, det är nästan och... som din tröja i färgen. Ja. Marias tröja. Den är rosa. Så jag gav mig inte. Hon fick offra en frisyr. Jag tänkte säga det. Då är den liksom körd. Ja. Då är den förevigad. Så bra att ha tillfälle. Nu skulle hon snart åka hem ändå. Så nu åker hatten på. Ja. Så att, ingen som ser man. Ingen ser man när jag åker hem. Nej. Sen gjorde vi ju video tillsammans när det var så. Ja, det har vi gjort. Just. Och den finns på din YouTube. Ja. Har du sett den? Mm-mm. Ja. Mm-mm. Den det ligger nog lite överallt. Den har väldigt många visningar. Den finns på din studio också. Ja, det gör Atelier den Brown. Stämmer. Och jag stavade fel först. För jag trodde att det var Brown som brun, men det var Brown som i B-R-A-U-N. Tandborste, höll jag på att säga. Ja, just det. B-R-A-U-N. Ja, just det. Det är så elegant. Där hittar vi oss på Facebook, så att säga. Ja. Och där åker ut en del där. Där finns ju mycket Mona och det finns allt möjligt där. Och det gjorde vi då som... jag har jobbat med stillbild då hela... Ja, det är ju, vi närmar ju oss 30 år nu raskt. Men jag såg att din ateljé öppnade 1891. Mm. Hur gammal var du när du öppnade den? Ja, då får jag räkna minus här nu då. Det var inte kanske ett annat liv. Ja, det var ju förra. Det var två liv tillbaka. Ja, att säga. Ja. Men nej, jag var inte riktigt med från början faktiskt där. Utan jag är nummer 6 i ordningen på fotografer på den här studion då, va? Och den första mannen som kom in där, han hette Gottfrid Nilsson här och kom in här 1891 och jobbade någonstans till början på 1900-talet och kom en gammal dam som hette Hilma Lundbom. Och sen var det en dam till som hette Gerda Nilsson och sen kom då den första Brown in. Han kom in 1944. Mm. Och heter Joel Brown och han, om jag får säga, invandrade från Lerum. Till Kina. Han hade inget visum eller så? Nej. Han, det gick nog utan. Det var ju tullarna i Göteborg möjligt. Men, så att han kom hit och startade eller, och bytte väl namnet på det här då. Det var samma företag som han tog vid och alltihopa, men han, då kallades det i alla fall Brown Fotoatelier eller någonting i den stilen. Och han jobbade där i fram till 1960, så det blev väl 16 år då. Då tog hans son vid, som heter Måns Brown. Mm. Och Måns Brown körde sedan där i 35 år tror jag, så 1995 på sommaren tog jag vid då. Och då släppte jag väl inte namnet så att säga, för det var ganska inkört kan man säga då. Mm. Så att då ändrar jag om istället för Brown Fotoatelier så blir det Atelier Brown istället. Bara, tycker det låter väldigt flott. Ja, det är väl inte det modernaste. Kanske nu när vi gör ut och gör reportage och filmar och grejer så här, då kallar jag det för HP Promotion Atelier Brown AB då. Ja. HP då, det är jag, Hans Persson. Mm. Ja. Alltså är det du? Ja. Det är jag. Ja. Och ja... Nu tappar jag tråden. Men du har fotograferat rätt mycket dansband. Ja, det var ju, jag ärvde ju detta så att säga. Jag har ju alltid varit väldigt dansintresserad ända sen sen jag mer eller mindre föddes eller jag på säga eller sen tonåren kan man säga, för att jag var ganska tidigt ut med det här med gammaldans bland annat då. Mm. Det var gammaldans ja, det var väl 5 dagar i veckan ett tag och det var till och med vissa veckor, det var 7 dagar i veckan gammaldans på den tiden. Ja, och det var mycket sånt och det var ju även mycket vanlig dans också då. Och sen var det ju diverse buggkurser och grejer och sånt man gick på. Så att jag har väl haft en viss förkärlek till de här dansbanden om jag säger så. Ja. Det har jag aldrig skämts för. Det har liggat mig varmt om hjärtat. Men det ska man inte skämmas för. Nej, jag tänkte ju säga det. Nej, men det finns ju en stämpel att... Ja, lyssnar du på sånt? Jag lyssnar inte på sånt. Men jag tror att många lyssnar på det. För det är musik man blir glad över. Och har man då dansen lite i sig så tror jag man ser det som en liten bruksmusik. Alltså det rycker ju i benen när du lyssnar på det. Va? Du blir glad av det. Och det är ju så att ungefär som vissa av våra skvallertidningar, nej men den läser ju inte jag. Just det, men du vet allt som står där. Ja, den läser jag så för mig. Men det kan ju inte vara frisörer som prenumererar på skulden. Det är ju inte... finna, det är likadant med skivor där pappa har den liksom. Eller. Ja. Ja, men det är klart att de har dansbandsskivorna, skulle inte dansbanden leva. Nej, men så är det ju. Varför ska det vara så? Jag tycker det är falskt. Ja, men det är klart det. Men det var, vi tittade på dansbandshistorien som nu har gått. Det är väl
Sista avsnittet imorgon. Ja, precis. Sex avsnitt. Ja, precis. Mm. Och i alla fall så var det en som sa där att det är konstigt, för många tycker att det är så töntigt med dansband. Men om du börjar spela upp någon av de stora hittarna så kan de dem. Ja. Exakt. Så att, och det måste ju vara ett tecken på att, att det är folk, bra det har musik. Gått in hos folk. Det är ju samma sak som reklamlåtar. Mm. Folk kan ju reklamlåtarna. Det är ju så att vissa grejer sätter sig på hjärnan. Ibland är det inte alltid för att det är bra, utan för det kan vara jobbigt ibland. Säg nu absolut. Inte så, Mona, när jag försöker avborda dansbanden. Nej, men det kan vara andra sorters musik. Och tänka på de här reklamgrejerna. Ja. Nej, det är inte alls. Men alltså, en refräng. Då har den berört på något sätt. Va? Det är samma som personer som inte lämnar någon oberörd. Vi har ju vissa sådana. Så. Men alltså, det finns både musik och personer och ja, sånt som man minns. Sen om det är positivt eller negativt. Det, men det finns det. De har, någonting har fastnat. Precis. Och det är lite ett fenomen, för det kan man inte riktigt förklara. Nej. Nej, men det har funnits där hela tiden, och sen har det ena har ju gett det andra genom livet, så att när jag kom in här då 1995, tidigare innan jag liksom, jag har hållit på med foto hela livet om jag säger så, men innan höll jag även på då med textilier bland annat, så, och då hamnade jag av en tillfällighet upp på Skarabert. Jaha. Ja. Så jag var jag hos fastnade i Kina då, eftersom jag höll på med textilier. Ja, men jag bodde ju här, men jag var ju ändå upp på Skarabert, och han var min hyresvärd där uppe ibland, så vi hade ju mycket grejer ihop där, och jag var med på hans guldskivekalas och grejer. Jaha. Där uppe. Så att, och där var ju dansbanden också, det var med mig, och sen kom jag hem då och säger, nej, nu skiter vi i detta, nu ska jag börja fotografera på heltid då, var tanken. Och där började jag, och efter ett tag då så köpte jag då det här Atelier Braun då, som det heter nu. Och när jag kommer dit då, då visar det sig att han, jag har ju känt hela den här ateljén i många år, för det som säger, den har funnits sedan 1891. Men då, när jag kommer in och kommer upp i hans arbetsrum, då är det där fullständigt tapetserat med dansbandsaffischer alltså. Mm-hmm. Det var alltså, hela taket var tapetserat med det. Och jag var ju tvungen, och jag skulle börja måla om och grejer, här skulle jag ner dem, och det var ju ganska dammig historia innan jag fick ner alla affischerna. Det låg ju 10 cm damm minst under varje affisch, så det var ett riktigt skitjobb innan jag fick ner alla dansband från taket. Men då inser jag ju liksom att, och för Måns då som var före, det var naturligt att dansband, det var mycket, och vi hade ju mycket dansorkestrar i bygden också. Mm. Det var det näste här, ju med Christers och Tor-Eriks. Du hade ju Tor-Eriks, Christers, Kellys, Bonus. Ja, det var ju de största kanske då. Och sen fanns det ju då en faslig massa, alltså lite mindre som Lennarts. Och jag har en hel perm här, vi kan titta i gamla band. Och det är sen långt tillbaka i tiden. Så att det var ju bara att fortsätta på den här trenden. Jag har ju haft dansbanden som har kommit och gått hos mig under alla år. Vilka har du som är nu? Eller du kanske inte håller på så mycket med det? Jo, det är ju... Barbados har du gjort. Ja, Barbados har jag till och med gjort. Ja. De har varit hos mig också. Och nu på serien... Alltså, det är ju inte så mycket kort och affischer idag som det var förr. Nej. För dansbanden är ju inte så stora. Men alla de här lokala banden, jag menar, som vi gör nu, vi har ju producerat Gammaldansveckan nu som bekant också här. Och där har vi ju bland annat Durex, Rent Drag, C-laget, Digga, alla de här orkestrarna. Man får med allihopa nu. Ja. Han missar Charlies. Ja, det kom det. Det är farligt. Ja, det är lurigt att man börjar ramla så. Tack. De har ju varit hos mig från och till i alla olika konstellationer genom åren, va? Så det är ju, jag har gjort bilder på alla de här, många. Och det rullar och går fortfarande. Durex var inte alls länge sedan vi gjorde nya bilder och affischer till. Nej, det var inte alls länge sedan. Så att det går ju. Och så kommer ju Mona med jämna mellan. Ja. Och det är de aldrig om. Efterhand nu som det här har ändrat sig då, så är det väl, kan jag säga, för 2 år sedan då, så kände vi rätt att nu får vi nog börja hitta på någonting mer. Och då började jag jobba med rörlig bild också. Ja. Och då gjorde du bland annat gjort musikvideos. Ja. Det var med att börja med drönaren då. Ja. Första gången. Då började vi med drönare och filma med drönare och göra. Och jag hade ju en idé hur det här skulle gå till. Så jag säger till Mona det att nu
Nu gör du ingen stor affär av det här, säger jag. För nu är vi ute på lite djupt vatten, så nu får vi ha detta. Kökskanin där. Ja, lite grann så. Nej, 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 det behöver du inte vara rädd för. Jag ska inte göra någon affär av detta. Så nej, så ja, för det kommer ju ta lite tid det här nu då. Så där, det, ja. Och ja, vi var ute och filmade en hel dag. Klockan 10 var jag hos dig. Ja. Och sen körde vi ut. Och när åkte du hem? Det var väl 10 på kvällen eller något sånt ja, där? Ja, men klockan 4 åt vi en bulle. Ja. Det var all mat vi fick den dagen, om jag säger så. Mm. Stackare. Och, ja. Och vi rant om, men det var en av de absolut vackraste dagarna i livet. Alltså, väder, alltså 26 maj, tänker. Ja. Det kan ju inte bara vara... Nej. Och det var inte så att ja, det blåser nog lite grann, utan det var precis bara lagom. Ja. Att det bara finns. Ja. Och ja. Detta vackra som du... Ja, det var så grant. Oemotståndligt. Ja. Det var nästan... Ja, det var väldigt, det skulle du kunna ha som en reklamfilm för området, för ja. Det var väldigt ja. Fina vyer. Ja. Väldigt vackert. Och det är ju filmat runt... Det är ju filmat här där vi sitter här nu. Ja. Där Mona satt på ja. Samma ställe som ja. Hon sitter idag. Ja, samma liksom. Stol sitter hon och skriver. Ja. Och sen var det filmat då runt Öresjön, Hyltenäs Kulle och nedanför konferensanläggningen två skyttlar bland annat där nere vid stranden där. Så att, det är lokalproducerat. Det är verkligen lokalproducerat detta. Ekologiskt. Men, ja. men jag sa till henne i alla fall att nu ligger du lågt med detta, så jag, för nu ska vi få ihop det här och blir det bra så kan du få visa detta, säger jag då. Ja. Ja. Och det tog inte många dagar innan Mona ringer med sig. Du, tror du den är färdig snart? Jag måste säga att jag har inget minne av det. Nej, men det har jag. Så det var för då stressen så kom då. Ja. Ja. För då var det någon... Jo, då sa hon det. Jag vill ha den färdig till mitt... du hade ju skötet på ditt... Jubileum där då. Det var, ja, nu lugnar du ner dig, säger jag. Det där. Tog det inte många dagar så ringde hon igen. Du... TV4 är intresserade av videon. Jag tror den kan vara färdig snart, säger hon då. Och sen, Mona, ingen press var det vi sa, va? Och jag vet inte vad hon tycker, men för min del då som skulle göra en debut på en musikvideo här, så tyckte jag att jag kände pressen. Men å andra sidan så var det ju lika bra att steppa upp några steg till då. Det var ju liksom ingenting. Nej. Och där... Nej, men vi är nöjda båda två. Ja, det blev faktiskt jättebra. Men då hade du bara drönaren och filma med? Ja, det är filmat med drönare hela vägen, om man säger, från start till mål där. Och det är ju fantastiskt idag vilka möjligheter man har med en drönare. Man kan ju göra, och jag har ju gjort en hel del reklamfilmer med drönare sen på senare tid också. Mm. Och så att det är ju någonting som jag ute och marknadsför mig idag. Vi gör reklamfilm med drönare, och även utan drönare givetvis. Mm. Men det är otroliga möjligheter till att få härliga och läckra bilder och allt sånt. Sådana överliksbilder som man aldrig kan få annars. Ja. Man kan ju inte få en vy på hav, sjön och skog. Nej. Liksom. Det går ju liksom Nej, inte. Det går ju inte. Jag sa att man fick ha skylift till förut. Ja. Väldigt mycket skylift. Och skyliften var ju inte så himla rörlig om du tänker dig så, va? Den var ju ganska begränsad ändå. Absolut. Ja. Så att jag tror ju personligen att sen jag började med detta, så har det ju liksom det här med rörlig bild, den efterfrågan, den bara ökar och ökar och ökar. Mm. Och många vill ha på sina hemsidor, de vill ha en liten videosnutt och alltihopa, och det behöver inte vara musik. Nu har jag redan fått en förfrågan om en ny musikvideo här. Det ska också vara när det blir finare väder, så vi får väl se om vi kan få ihop det. Det var också. Inte idag i alla fall. Nej, det är inte idag. Nej, idag var inte så bra. Nej. Det var tur att det var 17 november 95. Ja, det prick på dagen 25 år sedan. Ja. Mm-hmm. Då kom det snö istället för regn. Ja, den dagen minns jag, för att då alla jobb i studion blev avbokade den dagen, utom det sista. Det var ett företag här i bygden som skulle fira 50-årsjubileum, och det hade de på Societetsparken i Varberg. Mm. Och det var klockan 6 på kvällen, så att, och jag gick ju, hoppas jag inte behöver åka dit då, men det blev inte inställt. Så jag fick starta, och så fick jag köra i hjulspåren ner, och det, hade jag fått stanna någonstans på vägen, så hade jag aldrig kommit loss igen, för det skrapade underredet hela vägen till Varberg. Ja. Det var läskigt. Det var en dag att minnas. Tur att vi har sånt nu. Nej. Skulle ha snöskoter istället. Ja, det hade varit mycket enklare.
Men så är det. Ja. Nej då. Nej, så nu väntar vi. Nu håller vi till våren så får vi se. Så får vi se om Mona ringer och kanske vill ha någon ny video. Ja, där. Hon har säkert hunnit skrivit ett antal låtar till dess. Ja, ja då, vi måste göra något nytt där. Ja, vi ska ta på vi... Ja. Ja, ja, det får vi... Får, ja. Vi, får vi fundera? Ja, fundera lite där. Det får bli någon med coronatema. Ja, ja. Men du spelar gitarr, Mona? Ja, jag spelar gitarr. Spelar du något mer instrument? Nej, jag har ju ett piano hemma. Men det har jag för... Jag klinkar lite. Men det har ju för att kolla ton... När jag mina röstövningar och jag tonar ut tonaterna. Ja. Och livsstämma gitarren. Så att man vet var man är någonstans. Jag tycker det är ett vackert instrument också. Mm. Mm. Så att nej, jag kan inget annat. Men det är ju en sån där... När vi nu ska spela den här så ska jag passa på att varna. Känsliga lyssna. För att spela den här betyder att de tar fram en singel och visar det Bella Notte. Ja. Men den löser du. Ja. Jag har hört inspelningen och den är jättefin. Ja, roligt att höra. Jag är också glad för den. Det är också sån här låt som jag... sjöng in på en, alltså jag hade inte hört bakgrunden utan vi sjunger igen med Dennis så jaha, då tar vi den när vi var klart liksom. Det blir nästan så enkelt som var löjligt. Ja, då är det slut nu, jaha, då får jag lugna ner mig, tänk på det. Ja, det var fantastiskt. Och den har ju alltså 445 000 streams på Spotify. Yes. Ja, det är helt fantastiskt. Kanske, helt. Om folk liksom lyssnar och streamar nu när de har chans att ta den här några extra gånger. Det är en extra fin jullåt. Ja. Ja. Men du har åtminstone en till jullåt, hörde jag. Ser du stjärnan i har jag också. Ja. Det är också vacker, men den har inte gått alls så bra. Jag vet inte varför. Men du ska inte göra en julskiva? Eller en julsamling? Suck, säger Mona. Nej, inte suck. Men det säljs inte direkt för julskivor nu. Jag tror att... Nej, men om du inte gör en fysisk skiva så kan du ändå göra en Spotify. En Spotify, ja. Nu gör de ju samlings... Det finns ju alltid listor på Spotify. Med, jag lägger just mellan åt och lägger med på några svenska julsånger. Mm. Det är jag och... Detta är det fyra dansband. Så där, typ Tommy Körberg, Peter Jöback och alla de stora så jag med det. Det är liksom bara så fantastiskt liksom. Och det är därför han har fått så många lyssningar, tror jag. Sen gör ju folk sina egna listor också. Så det att göra en egen julskiva med bara mig, det tror jag är lite svårt. Ja. Men man vet aldrig vad som... De var väldigt fina och dessutom trevligt att sjunga med i. Ja, jag tycker ju om de gamla jullåtarna. Ja. Jag är lite gammal så liksom. Så att, jag har börjat spela lite jullåtar på jobbet nu och de är inte riktigt förtjusta i det. Nu är det 17 november när vi spelar in detta. Och de tyckte att det var lite tidigt. Måsigt. Eller nej. Lite tidigt. Tidigt. Ja. Mm. Vi har ju redan sett på en massa sådana romantiska julkomedier på Netflix i flera veckor. Ja. Affärerna har de med julmusik och Så jag har ju kopplat in Spotify och grejer och så säger de, Peter, ja, vad gör du? Nej, jag håller på och skriver en order. Mm. Vad är det som låter? Vi hör det. Ja, det är Spotify. Ja, då tycker det är lite tidigt. Sen kommer det spelas på radion en hel månad. Så att... Man märker på Spotify, det brukar bli en väldig peak de dagarna. Vi ju, jag tror den här förra året, en gång spelade de till den i jul med Ernst faktiskt. Mm-hmm. Oh, det är jag liksom. Inte hela låten, men i alla fall. Men alltså just juldagen där kan de gå upp på en 4-5 tusen lyssningar bara på en dag till exempel. Oj. Men sen så faller det ju när julen slut. Ja. Och det är ju liksom ständigt. Ja, just det. Men du får ju be alla nu som lyssnar på detta att gå in och streama Bella Notte. Alla som hör det här spelar en gång så kanske det blir, jag vet inte hur många lyssnar ni har, men det är säkert väldigt många lyssnar. För det är så vuxna. Särskilt på det här avsnittet. Ja. Så får jag liksom lite cred för detta. Ja, men du har ju rätt många låtar som, många som är bra att lyssna på, så man behöver inte bara lyssna på Bella Notte. Nej, efter jul kan de byta. Ja, precis. Gärna. På min senaste singel då, Varje natt, var jag kallar den för min lyckolåt nummer ett. Och så lyckolåt nummer två, det är Bella Notte. Ah. Det är lyckan. Ja, mysigt. Ja, det är lite... Man måste se till att hitta konen, för ibland är ju livet motigt och då sitter man där och tycker lite synd om sig själv. Det gör väl alla, hoppas jag.
Ja. Inte ni. Nej, men så. Ja, men så är det ju ibland. Ja, liksom. Man har ju dåliga vardagar. Ja. Och sen som det händer något roligt så... Oftast är det ju här med... Alltså det är musiken liksom som kommer med någonting som bara... Åh, oh, just det, liksom. Du gick ju bra. Och, ja. Något som man inte väntar sig. Mm. Ja, men det är roligt. Hon var jätteglad när jag ringde henne och sa, hej, ska vi göra podd? Ja, jag kommer direkt. Ja, jag säger jajamän. Sen har vi vunnit pris som jag låter en gång till. Jag har fått det här skappriset som betyder... Ja, det fick du med. Ja, svenska kompositör av populärmusik. Åh. 2016 delas ut varje år till någon kompositör. Och det är alltså... Thomas Gesson och Lasse Holm och Monica Forsberg, sådana storheter som har fått detta, så fick jag det året. Det är stort. Det är stort, ja. Det var riktigt, riktigt. Det var också en sån här sällsam historia som man inte visste någonting om. De kom och överraskade mig på en allsång i Karlskrona. Thomas Deutgen och Torgny Söderberg och Dan Bornemark. Med blommor och diplom och det här. Och du visste ingenting innan? Jag visste ingenting. Alla visste utom Kärle jag. Någon. Jag bara stod där som en fågelholk och glodde liksom och lipade men, lite. Anmäler man sig till det? Nej. Det får de... Det tar de letar ut. De letar ut. Det är ju jättestort. Ja, det var makalöst. Men du som har varit med om så många grejer nu liksom. Det är Svensktoppen ett antal gånger. Ja. Du har... sjungit med flera stora band. Mm. Du har fått gjort låtar som stora artister har spelat. Har du något extra sån här, någon ytterligare steg? Som ja, hon har fotograferat med mig. Ja, jag tänkte just fråga det. Ska du byta fotograf nu? Ja, jag sitter ju här med er. Du är söt. Ja, nej, men det är klart att ja, jag vill fortsätta bara... Jag är så glad att jag känner att jag kan få den rösten kvar, att jag kan skriva låtar, att folk tycker om mig och att jag kan känna glädje. Det är det som är, för att kunna leva så måste man ha en glädje från hjärtat. Alltså jag är en sån känslomänniska liksom. Och jag blir glad över att kunna vara med fortfarande för så många år. Även om det har varit under årens lopp väldigt, väldigt krokigt ibland och så har jag ändå liksom... rest mig igen liksom när det har varit och jag ska minsann visa dem som inte trodde mig och nu går det ju rätt så bra. Mm. Så nästa mål är egentligen då en duett med Martin Stenmark? Ja, det kom vi på. Där slog du huvudet. Det vore väl oss eller? Jag vet ju att du är rätt förtjust. Martin hörde mig. Vi ska definitivt tagga honom med det här. Jag lovar dig. Det hade ju varit Hans Nyfotablås då. Ja, jag är helt med. Ja, jag var det. Martin är välkommen. Och så får vi göra podd hos er. Självklart. Jag väntar på honom länge. Då blir vi tre på podden den här gången mer utöver er. Inga problem. Nej, vi löser det. Jag köper en Zoom till om det behövs. Det är bra. Inga problem. Nej, men Martin kan sitta jämte mig här. Ja. Väldigt nära, så det är jävligt samma mikrofon. Du får vänta till corona nu. Ja, det var bra. Det var dagens årets... Nu har jag satt, nu får du skriva en bra låt för det också. Yes. En duett får du skriva. Har du skrivit någon duett förut? Jaha. Ja. Jag har gjort, fast det blev ingen duett. Det var en duett till, det var till Tolais faktiskt. Och då gjorde jag demon hos Tolle i Långån i, vad heter det? Ja, i Småland. Jag kommer inte ihåg. Men så, jag hade tänkt som en duett. Och då passade det inte tonarten till Tolle, utan det var Jörgen Strömmelsen i Torleif. Ja, precis. Ifall ni som inte Torleif Torstensson, givetvis. Ja. The one and only. Och då så sjöng vi den Jörgen och jag hittade faktiskt den här kassetten häromdagen i städskåpet av alla ställen. Har du städat undan den? Ja, tydligen väldigt noga. Det är som en ekorre med gömmer grejer. Ja, precis. Det kommer nog till framgången. Det står 1000 stjärnor tändas. Den spelade då min scen. Men det låter också som en jullåt nästan. Ja, fast det är det ju inte. Nej. Fast man kan ju... Om man sätter till lite klockor i ljudet så räcker det. Man sätter till lite klockor, lite jingle bells. Ja, och färgad belysning så jävligt. Ja, visst. Då är mål där. Och så blir det lite bling-bling sen. Är det den du ska köra med Martin då? Ja, vi tar den. Ja. Den är väldigt romantisk. Den finns ju redan. Ja, den finns ju redan. Fast som duett då? Ja. Ja, men då får du göra en ny. Ja.
Ja, det är det bäst att göra nu. När det gäller Martin. Det blir lite abrupt avslut här, Maria. Men Martin Stenmark är ju uppenbarligen en av månads favoriter. Så är det ju. Ja. Kanske är mångas favorit i och för sig. Ja, vad menar du med det? Nej, jag tänkte på många andra. Ja, just det. Han sjunger bra. Ja, ser bra ut, jag vet. Det gör fru också. Ja, det är sant. Det är sant. Ja. Men vi har ju faktiskt fått tillåtelse av Mona och spela lite musik. Så vi sätter på en låt nu som ni får njuta av som heter Det ska komma en morgon. Och så ses vi om 2 veckor igen med en fortsättning på det här härliga avsnittet. Ett nytt avsnitt men med samma tema. Ja, och samma gäster. Ja. Ja. Njut utav Mona G's musik nu. Ha det gott! Hej, hej! Skriver det här, ljuset har snart brunnit ut. Det blir mörkare nu för varje dag som går. Det är höst också här inom mig. Men ingenting varar för evigt. En gång ska jag lära mig det. Livet ibland kan vara ljusaste dag och ibland kan vara mörkaste natt. Det ska komma en morgon, det ska komma en vår, det ska komma en sommar efter tiden som var svår. Och en del av mitt liv, det finns alltid med dig och bredvid dig på din steg. Många nätter och dagar har gått från vår tid. Jag ser livet som syndar förbi. Allt för länge har tankarna stannat hos dig. Allt för länge sedan jag såg dig sist. Ibland blir dagarna mörka och grå, men drömmarna finns där ändå. Och det vackraste minne jag äger och har är av den som jag helst ville ha. Det ska komma en morgon, det ska komma en vår, det ska komma en sommar efter tiden som var svår. Men en del av mitt hjärta och en del av mitt liv, det finns alltid med dig bredvid dig på din steg. Det ska komma en morgon, det ska komma en vår, det ska komma en sommar efter tid.